allesammans. God morgon, god middag och kväll. Välkomna till Sosse-TV och lucka nummer 9. Och det som jag säger, det är Nisse. Och så har jag Roffe här. Ja. Och igår blev det lite rörigt bandet, så att, men ja, jag hoppas för att det ska fungera. Ja, man får säga att jag blev lite chockad när Nisse spelade fram kassetten. Det bara var ett garnnystan av alltihopa. Det är så här att Sverige är en av de 9 största exportörerna av konventionella vapen i världen. Så ni vet det. Och är det bra eller dåligt? Ja, det kan man säga om. Har vi råd att sluta exportera vapen? Det är en fråga man kan ställa sig. Är döden en bra affärsplan? Vi har alltid försvarat oss med att vi behöver inkomster för att finansiera vårt eget försvar. Ska vi tjäna pengar egentligen på andras död? Hur är det egentligen, Nisse? Vad tycker man? Det är ju fruktansvärt hemskt. Ja. Men det är en jättesvår fråga. Som sagt, vi har ju alltid liksom försvar. Vi har haft ett eget högteknologiskt försvar. Och för att kunna ha råd med det så har vi liksom sålt våra grejer också. Men är det, kan man verkligen tjäna pengar på andras död? Nej, jag tycker inte det. Och så därför så... Men jag vet liksom inte svaret. Jag har inte svaret. Utan, men det här är en fråga vi måste diskutera mycket mer. Och medan ni diskuterar där hemma och vi diskuterar här, så tänkte jag skulle ge en julklapp i alla fall till hela svenska folket. Och det är en... En skattehöjning som vi kan bygga ett nytt JAS. Nej, ja, det här är faktiskt en leksakspistol i plast. Den är odödlig, jag tror jag i alla fall. Så den ger jag. Tack så mycket och god jul på er allesammans.